ni kommer att ångra er, Sverige. Ni har liksom... Jag nu nästan... Genom att bo vid havet och vara vid havet hela tiden, var vi i ett natur... Det är inte naturreservat, men att vara vid Dingle Way. Det kan ni inte veta. Liksom, kolla på Atlantic... Det heter inte Dingle Way. Kolla på Atlantic Way på Irlands västra kust. Kolla på alla filmer så här, åk Atlantic Way. Där har jag varit nu sen i december. Och liksom varit vid havet. Liksom, det, ni vet inte, liksom, det är så jävla vackert. Med stenar och vild natur och liksom jättevackra vidder och kor och hav och musslor och väldigt speciella fåglar och väldigt speciell karg natur. Där har jag varit och läkt mina lungor. Bara genom att bo i Sverige så blir det förstört med pollution. Och ni håller på med liksom metamfetaminlab överallt. Seriöst, i Sverige. Ni kommer ångra er, för nu är det liksom, nu har jag haft i 3 månader typ en jättesvår covid. Den började redan i maj, så typ 5 månader. Och ni kommer ångra er i Sverige, Örebro kommun där jag bodde senast. För Huddinge och det vill jag inte tillbaka till just nu. Efter där är ni för farliga med gängkriminalitet. Ni har gängkriminalitet i Örebro också, men ni kommer ångra er jättemycket att inte ni har kvar mig. Jag har sökt jobb i Örebro och allting. Jag skulle kunna vara... härifrån liksom koordinator för kommun och landsting i hela Örebro när det gäller covid, monkeypox, HIV-smitta, vaccinationer, sexualrådgivning, råd för demensproblematik. Ni kommer få ut, och psykiatri, ni kommer få ut en massa människor nu. Och vi tar bara Örebro då, som en väldigt stor stad som exempel. Ni kommer få ut en massa människor som ni inte tar hand om. Psykiatrin, och när man kommer till socialen i Örebro, ni beter er jättekonstigt. Ni har väktare där, varför det? Jag tillhör inte längre Sverige. Ni säger att jag är utvandrad. Ni kommer behöva mig. Som typ är eran guide mellan kommun och landsting, demensvård och psykiatrin i Örebro. Och människor med covid men väldigt avstängda hjärtan. Ni kan inte ta hand om dem som ni kallar för uteliggare. Och människor kommer kunna inte ha pengar. Och ni har nästan inget vatten, för Rynningeviken har liksom... Ja, det kommer, regnar inte. Och ni har förstört naturen med... alldeles för mycket nybyggen runt Gustavsvik. För höga hus, snabba, där jag bodde i Myrivägen. För snabba beslut och hus som bara kommer rasa. Ni kommer ha typ en gasaremsa. Fast liksom i typ så här, åh nej, vår tvättmaskin gick sönder. Varför anställer ni inte mig i Örebro kommun? Så jag kan vara er guide härifrån. Hur ni ska ta hand om naturen och Rynningeviken. Lycka till. Tackar.